nu ska vi ha prisutdelning som ni får förstå. Och bort lite av det här prisbordet här, det börjar bli skrymmande i våra förråd. Vilken kött som du? Då till två av dig. Vi börjar med att vi blev 49 deltagare. Oj. Eller egentligen 50, för det var en 100 också. 49 plus 1, nytt rekord! Så börjar vi med barnen förstås, för de har väntat längst här medan föräldrarna har sprungit långsamt. Har ni väntat nog? Här är Minna delar medalj till alla. Petter delar godis till alla. Wow. Och så får man välja ett pris. Ja, sponsorerna ser vi ju här igen. Igen en gång ska vi nämna dem. Eckerölinjen, Marok, Process Go. Och teatern, inte minst. Var har vi? Ja, här frivillighet till våra dagens teater. Segrare, flickor, 1,2 kilometer, Saga Nederqvist. Nu börjar han styra oss. Ja, jag måste hjälpa så vi får lite. Och så får du välja ett pris härifrån. Segrare för pojkarna, vi tar det turvis så blir det en omväxling. Alexej Bäckman. Andra plats bland tjejerna, Tuva Anju. Erik Axberg.